Nu kommer vi spendera ungefär en timme på en hel death run. Så hoppas ni är fett taggad. För nu kör vi, okej? Ja, tjena på alla sätt någon gång. Jiruk, välkomna ska just du där vara tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag som ni ser framför på skärmen så är det mer Fortnite. Och i dagens video så ska vi köra en level 500 default death run. Så dra inte en like på videon och kommentera om fint om du känner för det. Och glöm inte bort, är ni på min kanal så får ni jättegärna dra en prenumeration för det är helt gratis. Och glöm inte bort att använda min kod site assist support creator. Så kör vi igång, let's go! Nu kör vi! Nu kör vi! Och chatten är med mig! Oj, så att halsen... Okej, kör vi! Är det då? Jävlar, vad händer? Dit! This map took a lot of hours to build. If you like the map, check out my channel, YouTube. Instagrams kanal nu, okej? Okay? Inget bra. Okej, okay, nu kör vi. Let's go. Level 500. Vad är ni sjukt där eller? Alltså det kommer ta fett lång tid alltså. Oh my god, ska jag blunda nu då? Boom! Enkelt. Nej! Nej! Jag skulle blunda men gick inte så bra. Only one death. No problem, no problem. Alltså hur kan jag faila på den så här små saker? Helvete då! Ja! Vi pratar så här, ja, det gör jag. Bra! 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 Enkelt sa morsan till mig i år. Enkelt. It's too easy, man. Impulser. Alltså, fattar ni att den här är 500 nivåer lång? Fattar ni hur sjukt det är där? Boom, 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 boom. Streamen, det är för enkelt. Var är svårighetsgraderna? Ha? Oj, jag ser inte streamen, men jag menar YouTube också. Nah! Karma! Karma! Vi gör så här, så, och sen gör vi en liten strafe hopp, så bara, easy. Vi gör så där, boom, nej! Jag tror den aktiverades! Enkelt sa du. Det är enkelt, okej? Okay? Boom, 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 och boom. Oh, nej! Nej, nej, nej! Är ju vi 600 views på streamen, alltså, det var jävligt länge sedan vi låg så mycket. Så, är ni nya på min kanal, dra jättegärna en follow, för det är helt gratis att göra. Alltså jag failar dock ganska mycket nu, jag är fan sämst. Jag gillar inte att det är vatten här. Ja, det är sån här bara. Yes, klarar det. Alltså jag är speedrun, vem är Andersson liksom? Vem är det? Ha? Nej! Alltså vilken nivå är jag på ens? Jag är på 33. Alltså, ni fattar att det här är 500 nivåer. Alltså, det här kommer ta fett lång tid, alltså. Dodge, dodge, dodge. Trap. Skoja. Nej! Åh, jag tappar i farten! Du, jag kommer stressa sönder. Jag måste klara den nivån så fort som möjligt. Tänk till min editor och gör den här videon sen. Jo, där är personen som varit utsatt för att vara tvungen att redigera den här videon. Tack för den, Linus. Alltså, oh my god, alltså. Holy shit, my friend. Alltså, han har ändå gjort ganska komplicerade nivåer ändå för att vara en level 500-nivå. Alltså, inte komplicerade, utan så här, inte bara så här liksom en platta liksom. Han har ändå gjort lite grann så här. Yes. Nu är vi på röd nivå. Enkelt, sa jag. Alltså jag bara rushar, jag kan ingenting typ. Sån här hatar jag. Alltså dock det här är ganska lätt dock. Jag hatar typ när jag så här tunnlar. Det är fett svårt tycker jag. Oh my god. Fan, jag var fett produktiv i natt, Kevin. Först har jag streamat nu. Så redigerar jag en video under streamen. Så nu har jag tvättat kläder. Gjort fett mycket grejer nu alltså. Vilken nivå är jag på nu, hörni?
Oj. Det där var ju 200 IQ. Not! Alltså. Åh, oh, det osynliga blocket. Boink. Nej! Helvete då. Ja, helvete då. Kom igen nu, Gaben. Så ja. Free level. Ja, oh, thanks. Thank you very much. Det behövs ju verkligen. Jag vet inte vilken nivå jag är på. Jimen, har ni räknat? Jag har ingen aning vilken nivå jag är på, alltså. Jag har absolut ingen aning vilken nivå jag är på. Nej, på 81 är jag. Alltså, fel har du igen! Alltså! Så jag är snabbare. Men alltså! Alltså, what the fisk, som Kevin ska ha sagt. Alltså, vad gör jag? Det är världens lättaste... Världens lättaste grej att göra det där. Och ingen fusk här nu, jag är ingen Kevin, bror. Nej. Uff. Nej! Ah! Så ja. Yes! Yes! Fokus i... Oh, mamma kebab! Här ska man bara hoppa, va? Eller? Vänta. Åh, det är... Åh! I see, I see! I see that shit! Oh my god, hur ska jag klara det där då? Det är helt omöjligt. Okej, det var inte omöjligt, ska jag bara. Enkelt! Enkelt, sa jag. Alltså, jag är fan snabb ändå, tycker jag. Alltså, det är dock ganska slätta nivåer. Jag höll på att jinxa det där. Nej, men. Jinx. Yes! Right, hur gjorde man sånt här igen? Jag kommer inte ihåg. Jag ska hoppa längst ut där, skönade bara. Och så bara... Okej, det var inte svårt. Det var jag och slätt igen. Ah! Åh, dodgen! Oh my god, vi är på 111. Nej. Det är en grej under. Här, på kanten här. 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 I'm never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around, desert you. Bitty bitty beep beep beep. Diddy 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 diddy. Diddy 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 diddy. Oh! Oj, oj. Oj, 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 nämen! Nämen! I don't like you. Åh, nej! Jag failade! No! Jaha! Alltså, wow, vad tricky, alltså. Oj, okej, okay, men jag velar dö. Jag velar dö, okej? Okay? Jag velar dö där. All right. Alltså jag vill veta vilken nivå jag är på. Alltså han har gjort den här banan väldigt nice, alltså. Med alla så små banor typ. Fett nice. Så hoppa runt här. Ej, det var fan snyggt gjort ändå, tycker jag. Den här. Alltså jag tänkte precis. Den här nivån är helt omöjlig att dö på. Så gör jag den då, alltså. Oh my god, alltså. Andas. Andas. Ah, smart där. Men, men. Det står vilken level var där. Jag kollar vilken är. 151. Jag tror det var på 200 typ. Alltså nej. Alltså wow. Jag är på 150. Oh my god. Alltså det är fett långt kvar. Oh my god. Vart är min telefonen? 161. Nej! Men! Kom igen, bror. På riktigt. Jag har inte tid med det här. Tack. Gode gud. Oh my god. Korven, korven och mera korven.
Döda mig. Kill me please. Bam, bam, bam. Bam, bara, bam, bam. Bam, bam, bam. Bam, bara, bam, bam. Bam, bam, bam. Bam, bara, bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bara, bam, bam. Åh, jag hatar när man faller ner sådär. Det är fett störande. Alltså, vad? Hur kan jag fejla på den här nivån, alltså? Jag fattar inte. Världens simplaste skitnivå, den fejlar jag på, liksom. Ska det gå i en sekund segare? Så, nice. Tack. Ja, där gick det inte under. Det var ju en sak som säkert. Doink, doink, doink. Såja! Är vi stoppa 200 eller? Nästan hälften alltså. Ja, det är 50 kvar men... Det har gått relativt fort då tycker jag. Det låter ju ni streamen. Såna här gillar jag inte för att det tar så lång tid. Och hoppa på dem. Värsta kvar på den mappen nu bror. Åh vilka små. Doink. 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 Alright, det ska... Ja men så var det inte... Dodgemaster! Fan. Jinx! Use code Sightless, eller hur? Use code Sightless nu. Nej! Jag var utanför och det såg alla, bror. Alla såg det där. Fusk. Skit jag i. Vad i huvudet, sicka. Oj, jag såg inte nära. Åh! Jag ser ju det, jag hatar de här små jävlarna. Ah! Okej, det var ingenting. Det var en. Alltså de lurar en där alltså. Oh my god. Så ja. Nej, jag kommer fela igen. Vi har lärt oss det där nu. Vi vet vad det går ut på, eller hur? Vi vet vad det går ut på, eller hur? Ja, men nu tappar jag fart då för det. Ja men alltså va? Vi bajslätt innan. Är den sönder eller? Yes! Tack så god gud. Hoppa! Men asså! Du är trash brorsan. Jag tjänar pengar på det jag gör. Gör du det? Tjänar du pengar på att spela rådspel? Det gör jag. Alltså, vad är det här för jävla fucking nivå? Det går inte att klara det här. När jag fastnar på en nivå, hur fan kan man fastna på sån här då? Det går inte att komma fram. Så hoppa precis här i början så här då. Det går inte. Alltså snart är jag upp, orkar inte. Varför går du inte att klara den för? Den är buggad. Oh my god, let's go. Nu fortsätter vi. Åh. Nej! Det är jag som gjorde effekterna på Quake, eller vad heter det, Doom eller fan är. Nej men. Gött snack. Och gött. Nej, just det, jag måste kanske dodgea där också. Åh! Oh! Oj! Ej! Såg ni det där eller? Oh my god, såg ni? Nej, det var ingen lucky bro, det var... Planerat till minsta detalj. Vad fan snyggt den var ju. That's weird, 3 levels. Different, not run out of ideas. Schysst att ge mig lite 3 levels. Nej, ajaj. Gör det fett ont det där. Bom. Nej, ingen sån här igen. Den här är min största svaghet. Nej. Fan. Ta stats, okej. Yes. Yes, yes, yes. Nu var ni inte så svårna mer. Aj. Det kommer komma ut i koffeinfri så snart som möjligt. Alltså de håller på att jobba med det stenhårt alltså på riktigt. Jag har sagt det till dem att det är jättemånga som tjatar efter att få vet du det där nu. Många nivåer är det nu då? Jag vet inte hur många nivåer är kvar nu. Jag borde vara på typ 260 kanske.
Nej, jag hatar den här. Hur många nivåer är kvar nu? Jag vill veta vilken jag är på, okej? Nej. So don't do it at home, ladies and gentlemen. Gör inte som jag. Alltså jag spelar, åh fy fan alltså. Det är inget bra för hälsan det här. Om man ska sätta sig här, då skulle typ aldrig göra det igen alltså. Blundar ni så får epilepsi av det här då. Säger man män, då säger ni så här bara. Ja, tänker du bara på män, inte kvinna och barn här då? Nej. Så när du hör någon säger män, säger du, ja, men tänker du inte på kvinnor och barn någonting eller? Kebab med sås är så gott. Någon som vet, ni vet vilken nivå jag är på riktigt. Vilken nivå var jag på? 321! Va? Jag kommer skitlångt nu ju. Nu får jag verkligen inte ge upp. Oh my god. Let's go. Bomb. Oj. 331. Nej. Går jag offline nu så kommer jag typ bli jättetrött säkert och bara slockna. Jag vet typ vara vaken i alla fall minst till 6. Det här är inget bra för kroppen heller. Det, alltså du förstör ju liksom kroppen för om du gör så här. Och det är liksom inget bra egentligen. Åh, lagget! Och så var man då. Fan, det går fort nu. Jag tror han vet att jag behöver uttaga på jag levlar. Han gör det ganska enkla nu. 100 spänn på typ de sista 10 typ är ganska svåra. Oh my god, jag kommer fett långt nu alltså. Nej! Jag halkade! Det är som väntar på dig. Ja, han får vänta tills jag är klar alltså. Han får köra med solos någonting. Han får köra med solos. Han får vänta på sin tur. Jag är uppbokad man. XD! Aha. Men oh my god! Oh my god. Oh, det måste man boka. Nej. Oh, okej, det var lugnt. Spawn protection. Alltså, vilken nivå är jag på tror ni? Jag måste vara på 400 snart. Där borta säkert 400 100%. Nej, jag tror man kunde göra så där. 371. Ofta har jag räknat. Åh, det är så drygt att dö. Man måste sitta och vänta fett länge alltså. Man vill liksom bara fortsätta hela tiden. Man vill liksom inte bara, vänta. Visst, det var inga traps där. Nej, va? Åh, 391. Okej, det var inte nice. Det var icke nice, bror. Hoppa ner här först. Boing. Boing. Oh my god, hur ska jag göra det här? Det går ju inte. Skoja bara, det går ju rätt som helst. Enkelt, bror. Nej. Jinx alltså, jag är bäst på jinxa. Enkelt. Dö direkt. Innan jag ska gå och lägga mig. Alltså jag ska städa, inte hela lägenheten, men jag ska i alla fall städa. Så det blir rent här inne. Och sen ska jag hänga upp alla mina kläder. Städa är då det värsta jag vet. Jag ska bara ringa en städ. Tjohej igen. Hur mycket kostar det tror du att få städning hemma? Alltså och dammning och skit. Typ 500 ring. Max. Men jag ska vara hemma bror. De får inte ta saker. Oh! Okej. Oh my god. Alltså, jag, helt ärligt så tror jag att det är värt att göra det nu. För att det är så jävla stökigt här. Så jag liksom... Alltså, inte stökigt. Det är jävligt dammigt där. Vilken nivå jag var på? 411!
Oh my god! Ja, men precis, du har 220 kvadratmeter, jag liksom 60. Men grejen är att det de gör, de plockar inte undan saker, de dammsuger sånt där bara, va? De gör ingen annat än så, va? De liksom fixar till allting bara, alltså städ, de plockar inte undan någonting, eller hur? Det får jag göra, eller hur? Men hänger de upp kläder och sånt också? Men nu är jag seriös också, jag behöver fan en städare. Eller någon som kan städa åt mig, just nu. För nu är jag jävligt trött, jag kommer fan inte åka. Jag ska bara ringa nu, ska jag ringa en live och bara, tja, kan ni komma och städa åt mig? Och så ska jag vara live samtidigt med någon städare. Så är du framme? Vi är snart klar. Nej! Men är det någon här i Hofors? Är det någon här i Hofors just nu som känner till ett bra, en bra städfirma som kan komma idag och göra åt mig? Ah! Jag ska ringa en städfirma och bara, tja, du, kan ni komma och städa? Idag, alltså nu. Jag behöver fan det, alltså. Och får lite fint här hemma. Ska jag lämna det? Ska jag lämna allting så söker som möjligt? Och det visste jag. Därför jag är bäst. Oh my god, vi är på 431! Let's go! Så jag har lärt mig det där nu, jag är fan bäst på det här nu alltså. Jag är bäst! Och de här har jag aldrig failat på en enda gång, det är så jävla enkelt, bror. Hur många gånger jag har dött? Så många gånger har jag dock inte dött, va? Nej! Ej, vilken nivå är vi på? Vi är så klar! Okej. Okay. Och just det, vad dum jag såg den inte! Men lura mer då! Nej. Vilken nivå är vi på? Vi står framme! Hej! Vi står framme! We are soon there! Ladies and gentlemen! Alltså, det är inte långt kvar nu, alltså. Nej! Vi kan på nu, jag har ingen aning att vi, alltså jag är fett nära på klara nu, alltså. Åh, oh, 471! Tiden bara flyger iväg när man har kul. Whoop! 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 Yes, alltså jag blir bäst på det här nu alltså. Fan, jag älskar mitt liv. Yes! Bäst i världen är jag. Woo, mamma. Jag hade väl checkpoint, va? Ja, det tror jag. Jo. Är ni redo? YouTube streamen. Överallt i världen. Vi är väldigt nära målet. Vi är väldigt, väldigt, väldigt nära målet. Oh, oh my god. All right. Fan, kom igen nu då. Fjärnen, han kan få, han brukar väl ha shoutas på sin Instagram. Kan jag ge en liten shout på Instagram? Done! We did it! 500 nivåer! Ett klart! Jag är klar! Glöm inte att likea, kommentera och suga min kanal om du är ny på min kanal så hörs vi! Ha det gött! Ha det bra! Hejdå! Får man en buske? Ja, men fan vad snällt!